sitter Lars. Det ser ut som att de har tagit minst 5-6 gånger. Ja, minst. Eller mer. Mer. Nej. Det är så att alla som är med i ishockey, de äter väldigt mycket har man sagt. Ja, det är så är det. Hur går det med ishockey? Det går bra tror jag. Ishockey, va? Ja, det är så. Mycket hockey. Mycket hockey. Har vi en annan relik från Eriksson, va? Vi tog med oss en del mobilkillar dit. Vi startade ju mobilverksamhet. Ja, vår lärare. Home location race. Ja. Så den har vi utvecklat. Det blir en fantastisk produkt där. Det är helt otroligt vad du sålde där. Ja, marknadsledande definitivt. Det var jäkligt lönsamma. Här har vi en kille som fortfarande fuskar i, jag vet inte, telekombranschen eller vad man ska säga. Nej, absolut inte. Nej, men IT-branschen möjligen. Eller? Ja, men det är väl mest de här nystartföretagen nu, är det inte det? Ja, hur gick det i den här reviewen med nystartarna? Det gick bra. Ja. Vi hade faktiskt en sån band. Ja. Unga entreprenörer. Ja. Som har tagit fram ett editeringssystem för video. Som man kan köra en browser. Ja, okej. Det var så intressant att Google hade kontaktat med oss. Och han vann faktiskt. Det var så många företagare. Ja, vi Lena igen va? Igen? Det är första gången jag är med. Lena ska bada idag. Inte bekvämt. Va? Det finns ett träsk här bort. Inte så gärna. Vad ljuger ni om här? Vi har ju en gemensam gammal kollega. Carl Magnus, ja. Ja. Tror inte på honom. Han är bara gammal provare. Ja. Det här ska publiceras på en sida som imiterar din sida för ditt företag. Ja. Jag gör en kopia av den. Ja, men vad bra. Ja. Jag har blivit länk till företag. Och då får du se hur skum. Ja, du är egentligen en där sitter här och ljuger och vräker i dig. Vad säger du om det, Björn? Du måste ju avslöja honom vid det här laget. Du måste avslöja honom när han sitter här och pratar skit. Va? Har inte ljugit mycket? Va? Nej, inte än. Jag har inte börjat. Jag tror att Björn har blivit mutad här. Hur mycket fick du? En ost. Jan då? Va? De måste ju resa med varje gång de här skruterna. Ja, det är rätt många gånger. Man kan ju säga, titta här va? Man kan ju säga där att det finns ett och annat va? Ja. Men du är kvar på Ericsson nu? Nej, nej. Är du pensionär? Ja, jag slutade 1 september. Men vad säger du då? Det måste vara rätt genant att sitta med de här grabbarna här va? Va? Nej, nej, nej. De är ökända på Ericsson. Och försöka lura damer på diverse eskapader. Akta det. Jag tror att de kommer föreslå en tips som jag har nu snart. Men hur går det med ditt fackliga arbete nu för tiden? Ja, det ligger nere. Någon som vill ha lite konsultativ. Men du borde kunna få plats i styrelsen igen, tror jag. Ja, men jag har aldrig spelat dem. Nej, nej. Det här ska föreställa en av arrangörerna på festen. Men han äter ju mest av alla. Ja. Det är så gott så det gäller att passa på då. Ja, men de andra får ju ingenting. Nej, de hinner nog här. Han har nog ljugit massa, speciellt när det kommer en ny kille här va, in med nya lögner va, med alla andra lögner är avhandlade. Va? Vad är det för lögner ni håller på med egentligen? Mm. Nu pratar vi om SQL. SQL, free lunch. Free open source. Och så pratar vi om marknadspotentialen för nummer 7 idag. Jo, men alltså internet IP över nummer 7, va? Hela webben över nummer 7. Det finns en sång där, va? Nu brister glädjen ut i lovsångsljud. O nummer 7. O nummer 7. Den har jag aldrig hört. Och så jobbar med nummer 7, de sjunger den varje morgon. Ja, här ljugs det också hela tiden.
Nu får jag fråga, är det min tallrik där? Ja, det är min tallrik. Jag lånade det inte. Men det var ju mycket mer på tallriken här. När jag lämnade den. Det tror jag inte. Jag får säga, jo. Nu tror jag, vad Stefan, har varit ute och raggat här. Man kan hitta ute i skogen. Men du var ju inte den vanliga tipsrundan då, va? Som gick tidigare, va? Nej, precis. Men du har gått en mycket bättre tipsrunda. Du har verkligen vunnit första pris. Hur fan kan du behålla håret så? Jag blir aldrig vuxen, va? Det är problemet jag har haft. Jag har antagligen mina släktingar, de är äldre än 100 och sådär, va? Så jag har liksom inte kommit upp i 12-åringen. De tre pensionärerna som sitter på Ljugabänken utanför Konsum i Rättvik. Ja. Och så säger den ena, jag har vuxit så ämligt med åren. Ge irrer så dåligt. Ja. Ja, säger den andra. Ge irrer nog bra, men ge sir så dåligt. Jag sir knappt och läser folkrir på morgon. Ja. Ja, säger den tredje. Jag sir nog bra, jag irrer bra, men så vaknar jag klockan 2 i natt och liksom känner mig liksom lite i form och knuffar på Kersti i kärringen. Ja, ja, ja. Ja. Du, och då säger Kersti, ja men Anders, du har ju burre här för bara 2 timmar sedan. Okay. Så med mig är det liksom minnen som har vuxit så dåligt. Det närminnet. Ja. Men det så är det med närminnet. Ja. Sen har vi långtidsminnet, va? Kommer du ihåg ja, det gör när vi sprang efter de lilla tjejerna, va? Ja. Inte varför. Inte varför. Det är bra. Hur fan du får den där traktorn och gå under vattnet, va? Ja, men... Man får ju ha en slang. Ja, du har en slang. Jag har två slangar, en för luftintaget, va? Och en för avgaserna. Och så en slang till Arne som sitter och kör, va? Vad är det för typer du har dragit hit? Va? Det här är en gammal chef från slutet av 80-talet, eller hur? Ja, 80-talet. Det var du Spanien-chef ett tag. Eriksson. Ja. Lena, ska du bada? Nej, jag ska titta på 3D. Jag vill se dig i 3D. Ja. Vad är det där för någonting? Nej, de är inte färdiga, men vi är ute. Jaha, okej. Okay. Och sen har vi det fantastiska stjärnhimmelsprogrammet. Det är Mats har det. Mats! Nu har du uttalat dig om stjärnhimmeln här igen. Men vad blir månen av då? Ja, men månen så... Den har inte tränga reda på en. Ska vi titta efter var den är någonstans? Ja, om man inte ser den här så kan man... Vi kan leta efter månen här, ja. Nu är jag undrar var månen är någonstans. Ja, Google Sky. Kan hitta månen här. Ja. Titta här. Ja. Den pekar vart jag ska titta efter månen här. Ja, okej. Okay. Ska vi leta efter månjacken här? Ja. Så där är den. Där är den. Ja, det är en riktig måne. Det är en månen. Ja, fantastiskt. Och detta av en mobiltelefon, eller är det inte en mobiltelefon? Ja, men det gör ingenting. Den är varm. Kostat. Den är varm. Ja. Har de med myror på eller? Mm. Nej, utan myror. Utan myror den här gången. Du har med myror. Ja. Det bara rullar in. Ja, okej.